Hej och varmt välkomna till årets kulturarvsforum. Och precis som i år så kör vi det här digitalt. Kulturarvsforum, det är en samling lokala kulturarvsaktörer kan man säga som driver detta. Och vi som anordnar detta idag, det är Kulturarv Blekinge, Region Blekinge, det är Blekinge Museum, det är Blekinge Arkivet, Slöjd i Blekinge och Regional Biblioteksutveckling. Och ett mål med den här dagen och det arbete som vi gör, det är att vi vill rikta fokus på vår lokala historia och vårt lokala kulturarv. Och den här dagen, Kulturarvsforum, brukar ju hållas vid den här tiden på året. Och där vill vi inspirera och berätta lite om vad som händer i länet och ofta utifrån ett tema. Vi ska snart återkomma lite om årets tema, vad det handlar om. Vi hoppas att ni får en fin eftermiddag här tillsammans med oss. Och att ni blir inspirerade som sagt av de här spännande föreläsarna som vi kan erbjuda under dagen. Mitt namn är Kristoffer Sandahl och jag jobbar på Blekinge Museum där jag är samlingschef. Vilket betyder att jag jobbar med alla våra föremål och fotografier och arkivalier. Ett oerhört spännande jobb. Så jag jobbar mycket med just förmedling av kulturarv. Och vid min sida så har jag Matilda Skoglöf. Du får presentera dig själv lite. Ja, men precis. Jag är vetenskapsjournalist och statsvetare och jobbar väldigt mycket med Blekinges lokalhistoria i min vardag. Jag håller föreläsningar och kurser och stadsvandringar och så med mera. Och tillsammans med Kristoffer här så kommer vi vara moderatorerna som guidar er genom den här eftermiddagen. Och det här eventet kommer vi bjuda på 4 stycken spännande föreläsningar av 4 spännande föreläsare. Och alla de här föreläsarna kommer ju på sitt sätt knyta an till årets tema, som ju är förmedling av kulturarv. Och först ut har vi Kalmar läns museum. Och de kommer berätta om sina historiska tidsresor, som är ett pedagogiskt verktyg för att få skolbarn i alla åldrar att både uppleva och bättre lära känna historien om trakten där de bor. Sen har vi BTH, alltså Blekinge Tekniska Högskola, och de kommer berätta om tekniska genombrott som man kan få oss att berätta om vårt kulturarv på nya sätt. Vi har också Hembygdsföreningen i Frilufstad med oss. Och de kommer prata om sitt högaktuella arbete med att digitalisera bilder ur sina samlingar. Och sist men inte minst så har vi arkeologen och journalisten Lena König här, som ska prata om den nya podden Arkeologi Blekinge, som ju är ett projekt för att få fler att upptäcka vilka berättelser som gömmer sig i vårt gemensamma kulturarv. Och som ni hör så är det här en härlig blandning av aktörer. Vi har ju både statliga myndigheter här, vi har lokala företagare och olika föreningar. Så det ska bli väldigt spännande, tycker jag, du med, absolut, att lyssna på de här föreläsarna. Hoppas ni där hemma också tycker det. Innan vi kör igång så har vi funderat lite på temat. Varför vi har valt det här temat förmedling just då. Det är ett ord som rymmer ganska mycket. Inte minst när man pratar om historia och kulturarv. Och om man talar för mig som anser på Blekinge Museum, så har vi har nog använt det här ordet mer än vanligt, skulle jag säga, under den besvärliga tiden med coronapandemin. För vi har verkligen fått fundera på hur ska vi berätta, hur ska vi förmedla och göra våra berättelser tillgängliga i den här besvärliga tiden. Ett vanligt sätt att förmedla till exempel på ett museum, och som du också jobbar med, Matilda, det är att man möter kanske en besökare, man håller en visning, man träffar en grupp och förmedlar en berättelse. Vi har varit tvungna, och det tror jag vi har gemensamt med väldigt många, att man har fått för tvungna att vara påhittig och lära nytta och vara kreativ. Och det är lite det som jag tror vi kommer komma in på idag. Inte minst då vilka möjligheter som finns med digitalisering av vårt lokala kulturarv. Filmer, 3D-modelleringar. Det finns så mycket att göra. Så vi har fått vara väldigt påhittiga helt enkelt. För att fundera på hur ska vi förmedla på ett bra sätt i en svår tid och i framtiden. Så vi tyckte temat var rätt aktuellt. Absolut. Samverkan, digitalisering, det har vi också pratat väldigt mycket om under det här året, kopplat till just hur vi förmedlar det vi ska berätta om.
Och vi som museum, jag kan säga att vi har fått, om man talar för Blekinge museum, vi har fått ganska gott stöd under corona faktiskt. Men jag kan tänka mig att det har varit mycket tuffare för de lokala, enskilda småföretag som jobbar just med kulturarvsförmedling att på något sätt härbärgera och klara sig under den här tuffa tiden. Så kanske det har varit lite i du kör ju stadsvandringar till exempel, Matilda. Jag kan tänka mig att det har varit en annan situation för det lilla företaget som jobbar med kulturarvspedagogik på olika sätt. Men precis. Ja, men det här året har ju verkligen fått många av oss, tror jag, och tvingats tänka nytt och tänka på vad man kan göra liksom, i relation till vad man brukar göra och hur man kan utveckla det. Ska vi gå vidare? Så kör igång. Precis, om några minuter så kommer ju Kalmar läns museum att ta över efter oss här och inleda raden av föredrag som vi har framför oss i eftermiddag. Och alla föredrag, totalt 4 stycken alltså, de kommer variera i tid mellan ungefär en kvart till en halvtimme. Och efter varje föredrag så har vi möjlighet att ställa frågor, både vi moderatorer men även ni där hemma, och det får ni väldigt gärna göra. Ungefär halvvägs in i programmet så kommer vi ha en paus på en kvart, klockan 14.40 ungefär. Så vi kommer hinna med 2 stycken föreläsningar innan dess och sen har vi de resterande 2 efter det. Och som kronan på verket lite här idag så kommer vi även ha en prisutdelning allra sist. För det är ju kulturarvspriset år 2021 som ska delas ut här i lokalen. Och som sagt, ni får ju väldigt gärna ställa frågor. Och det gör ni antingen genom att kommentera i chatten som finns där den här sändningen är på YouTube. Eller om ni inte har möjlighet till det så kan ni också mejla direkt till oss. Och då mejlar ni adressen sigrid.oldenburg@regionblekinge.se. Så sitter Sigrid här i lokalen och håller stenkoll på frågor som kommer in och kan vidarebefordra dem till föreläsarna vi har med oss. Ja, med de här orden så lämnar jag helt enkelt över till Kalmar läns museum och Tina Lindström som sitter redo på länk. Och Tina ska ju prata om just museets tidsresepedagogik som alltså är ett sätt att arbeta med kulturarv och samhällsfrågor för barn i alla åldrar i skolan. Varsågod, Tina. Tack så jättemycket. Ja, jag heter Tina och har arbetat här på det här museet sedan 1976. Det är ganska länge. Jag har över 40 års erfarenhet av pedagogik. Älskar människor. Har alltid haft en förkärlek för barn. Och barn är ju vår framtid, så de är ju jätteviktiga. Kalmar länsmuseum är ju ett kulturhistoriskt museum, så vi jobbar ju med kulturarvet som ett viktigt verktyg. Men vi har också internationella erfarenheter genom en nätverksorganisation som heter Bridging Ages och som är aktiv i över 25 länder. De erfarenheterna genom olika projekt så har vi införskaffat oss massor av kunskap. Dessutom så jobbar vi med den här metodiken då, som kallas för tidsresemetodik, och vad en tidsresa då skulle kunna vara. Så det tänkte jag berätta lite för er om idag. Då tar vi nästa bild, tack. Tidsresemetodik, det är ju en metod att jobba pedagogiskt. Och så här brukar vi beskriva den, att det är en pedagogisk metod där man använder den lokala kulturmiljön och kulturarvet i en lärandeprocess för att skapa reflektion i samhällsfrågor och ge verktyg till ett samhällsuppbyggnad. Och målet är då att stödja lärandet och skapa social sammanhållning och stötta samhällsuppbyggnad och i allra högsta grad folkbildning. Nästa, tack. Och en del av processen då, för tidsresan är ju bara en del av processen. Vi brukar säga att vi har 5 principer att arbeta efter. Det är den lokala platsen och dess berättelse förstås, som är jätteviktig. Vi brukar koppla frågeställningar, eller key questions som vi kallar det för, till
platsen, kopplade till samhällsfrågor av idag och också i historisk tid. Vad är det som utmärker sig just på den här platsen? Vad har hänt här innan? Finns det någonting som sticker ut? Är det någon person som har gjort något avtryck? En tidsresa är alltid ett samarbete. Vi kan inte utföra den själva. Vi kan metodiken, men jobbar vi med en skola så kan ju skolan, eleverna, och de kan ju också alla kursplaner och skolämnen och så vidare. Och det ska vara i olika perspektiv. En tidsresa är både, det handlar både om idag och igår och imorgon. Hur vill vi att vår framtid ska bli? Och gärna i ett underifrånsperspektiv, alltså vid den vanliga människan. I skolan läser man mycket om kungar och friherrar och fina damer. Men vi vill gärna plocka fram den vanliga människan. Och sen är det ju då en reflekterande dialog. Där man pratar med varandra. Och det är en process. En lång process där man förbereder sig i skolan. Och där tidsresan är en del av den. Tack. Nästa. Då pratar vi kulturarv och kulturmiljö. Det kan ju vara ett odlingslandskap som här. Men det kan ju också vara, nästa bild tack, stadsmiljö. Det är ju platsen som är viktig. Och där kan man plocka upp då både det materiella och immateriella kulturarvet. Med livsberättelser, med föremål, med kläder, med traditioner, dialekter. Det är allt det där som tillhör kulturarvet. Det är en otrolig resurs. Och där vi, människor, är en del av kulturarvet och att den är ständig förändring. Så spännande material. Nästa bild, tack. En tidsresa kan man göra med små barn som här. Här är de ju bara 4 år. Då är det ju som i en lek, fantasi. Det är ju med alla sinnen, man går rakt in i berättelsen och tror att det är på riktigt. Jag har haft så söta berättelser om barn som jag har träffat som i en medeltidsresa där vi gick bakåt i tiden och sen när tidsresan var klar och vi kom tillbaka till framtiden igen, då sa barnen så här, kan inte du följa med hem hos så jag får visa dig för min mamma. Det var så på riktigt att de trodde att jag fanns. Nästa bild, tack. Men det är också med alla åldrar, allt ifrån små barn till äldre. Och det är ju det här generationsskapande som är så härligt att man får lära av varandra. Och det är ju verkligen en kunskapsöverföring. Äldre berättar för yngre och så vidare. Det här är från Ruda, förresten en möbelindustri i Kalmar län. Nästa bild, tack. Om man ska göra en tidsresa så behöver man förbereda sig väl för den. Man behöver göra en historisk research på platsen och där brukar vi komma in ifrån museet. Och också ofta stor hjälp av lokala hembygdsföreningar som sitter på den lokala kunskapen. Och då skriver vi ett ramverk kan man säga för en tidsresa. Och vi kallar det för ett scenario. Och då är det ju fakta om platsen förstås. Och de här frågeställningarna som är viktiga, det sätter vi ihop till en fiktiv berättelse, ett scenario. En berättelse. Och så öppnar den då upp möjligheter för olika åsikter. Man kan diskutera olika problem. Om det har varit en möbelindustri som är Ruda och den hotas att läggas ner, ja då kan det ju vara en diskussion som man för under tidsresan. Men rätt så lätt att anspela på idag. Där Ruda har också haft en stor utflyttning och där man har också haft många industrier som har lagts ner. Det är inget manus och det finns inga repliker. Det är en improvisation kan man säga med givna ramar och det är ett rollspel. Man får en ny identitet kan man säga. Man får ett nytt namn för dagen som man kan utse själv och man får nya historiska kläder och du blir en annan person. Men du kan behålla ditt kön och din ålder. Det är alltid en tydlig början och ett tydligt slut på en tidsresa. Och detta är viktigt. Så man vet exakt, nu börjar det. Vi reser tillbaka till ett bestämt årtal. Man fryser tiden, säger vi.
Och det ska också hända saker i tidsresan som gör att man kan få upp de här diskussionerna. Det kan komma in andra personer, kanske någon som inte barnen känner innan från hembygdsföreningen eller en lokal präst till exempel. Nästa tack. Här är det en tidsresa nere på Södra Bruket i Mörbylånga där några ungdomar sitter och diskuterar. Och det är då en tidsresa till slutet av 1800-talet då det var en stor utflyttning från Öland och många emigrerade till USA. Här sitter då de här flickorna och diskuterar, ska vi stanna eller ska vi flytta? Vad finns det för möjligheter? Kan jag spara till en biljett och resa över? Ska jag lämna min hembygd med alla mina anhöriga och vågar jag detta? Det är stora frågor som handlar också om genus, om jämställdhet och så vidare. Nästa bild, tack. Ebbe Westergren hette han som startade upp det här hela på 80-talet och kom på den här metodiken. Och sen har vi varit många som har utarbetat den genom åren. Men egentligen är det samma grundprincip, att man får resa till en annan tid och pröva på ett liv, hur det var då. Visserligen lite på lek och i fantasin i ett rollspel, men ändå ganska så stark känsla för den tiden får man efter en sån här tidsresa. Engagemanget är väldigt viktigt, både för de som håller i tidsresan men de som deltar också. Och att man inte förstör för varandra utan man verkligen försöker att resa och hålla tiden. Men det är en tydlig början är viktig. Och det här är en initiation då, en början till en tidsresa till stenåldern. Kanske 6000 år tillbaka i tiden. Och här gör man ett slags avtal innan att nu glömmer vi allt vad vi har med nutid att göra. Nu lägger vi bort allt med alla mobiltelefoner och vi pratar inte om vad vi ska göra i eftermiddag. Utan nu ska vi gå in i den här tidsresan och försöka känna efter hur det var att leva på stenåldern. Och de här namnen betyder väldigt mycket för att man blir som en annan person. Det underlättar väldigt mycket. Nästa bild, tack. Nu ska jag ge er ett exempel hur vi gjorde på Gårdby skola som hörde av sig till oss och ville resa 100 år tillbaka i tiden. Och man hade ett tema på skolan där man jobbade väldigt mycket med värdegrundsfrågor. Demokratifrågor kan man säga. Och hur skulle vi gå tillväga här? De hade 200 elever. De hade 160 elever, men vi var 200 deltagare under den här tidsresan. Ofta så gör vi tidsresor med en klass och då kan de ju vara kanske 25-30 elever. Men den här gången var vi så många. Nästa bild, tack. Och syftet med tidsresan var då Gårdby skolas värdegrundsarbete. Alla elever deltog. Och de var mellan 6-12 år och man valde att blanda grupper så att man gjorde 10 grupper med 6-12-åringar i. Man reste 100 år tillbaka till 1917, vilket var ett väldigt svårt år i Sverige. Stor hungersnöd och stora sociala skillnader. Och vi gjorde en liten research här i området. Det visade sig att man hade stora diskussioner om genom fattigvårdsstyrelsen och hur skulle fattigvårdsstyrelsen kunna hjälpa till för alla de som hade det svårt. Sjuka, gamla, fattiga människor. Och då bestämdes att skolans lärarinnor som var då aktuella på den tiden, de hette Gertrud Borgström och Nanny Karlsson, att de skulle ta med sig skolbarnen och hjälpa en speciell kvinna som hette Anna och som bodde ganska nära skolan. För hon hade det svårt. Hennes man var sjuk och hon var själv gammal. Och man skulle alltså gå bokstavligen hem till henne. Och man valde att jobba med frågor som hur höjer man solidariteten att omfatta alla människor, inte bara de i socknens invånare. Vill man hjälpa fattiga eller äldre och svaga? Vill skolan det? Vill man ha en bättre människosyn som grundar sig på jämlikhet och solidaritet? Och ska vi arbeta för ett rättvisare samhälle? Och så kunde då barnen och de vuxna ta ställning för eller emot. Det fick man bestämma själv. Så såg man ut sig ett namn och så fick man nya historiska kläder. Nästa bild, tack.
Och det var precis utanför Gårdby kyrka som vi startade hela dagen. Allihop ställde vi oss upp. Och så skulle vi då vandra bort till Annas trädgård. Och det var precis granne med kyrkan. Nästa bild, tack. Och när vi kom till Annas trädgård så blev vi välkomnade att gå in genom grinden. Och det var själva initiationen. När vi kom innanför grindarna till Anna, då var året 1917 och ingenting annat. Och där delades då pojkar och flickor upp, som är brukligt, för flickors sysslor och pojkars sysslor. Och här för pojkarna då så fick man sysslor som att såga ved till exempel. För det behövde hon ha hjälp med. Nästa bild, tack. Och man fick också hugga ved. Och för många barn på landet så var det ju inte så ovanligt att använda en yxa. Men det var ju blandat här ifrån olika delar. Och en del inflyttade till Öland, så att alla var inte så vana vid att hantera en yxa. Nästa bild, tack. Man fick stapla ved. De som har gjort det vet hur svårt det kan vara. Att inte få rasa och att det är ett ganska tungt arbete. Här hjälptes man åt för att Anna var tvungen att ha mycket ved för vintern. Och det var ingen rast utan bara hårt arbete hela tiden. Nästa bild, tack. Och så var det då att tälja. Och att hantera en vass kniv för en sexåring är inte till vardags syssla, tror jag. Det är ganska så svårt. Och också ha respekten för kniven. Och hur beter man sig när man täljer? Här fick man då göra räfsepinnar och laga gamla kratter till Anna. Nästa bild, tack. Man fick också tälja snurror och snurrebockar som man sen kunde leka med. Tack, nästa bild. Och så var det då en åker bakom Annas gård som vi skulle iordningställa. Och den här var helt överväxt och det var massor av sten. Och bland annat den här jättestenen hittade ju barnen ganska snabbt, som blev som en stor utmaning för hela dagen. Den kämpade de med. Nästa bild. Och här fick vi gräva upp. Vi fick gräva runt och hur ska vi göra nu för att få upp den här stora stenen? Det var ett stort huvudbry. Hur ska vi lösa det? Jag klarar inte det själv, utan det här måste vi hjälpas åt med och så vidare. Verkligen ett grupparbete. Nästa bild, tack. Och här blev det ju då massor av sten som skulle bäras och flyttas. Och det var ett tungt arbete. Nästa bild, tack. Och att hjälpas åt. Här blev det som ett långt rep som man band runt, till slut kom man på. Och så drog man upp den här stenen. Och ett verkligen tillsammansuppdrag. Och var så härligt att se barnen efteråt, så lyckliga när man fått upp den där bamsestenen som var så tung. Och att de lyckades få upp den. Nästa bild, tack. Och så var det då flickorna. Vad skulle de göra då? Ja, de skulle göra flickors sysslor på den tiden. Och det var ju mycket att laga mat och servera och serva pojkarna. Så här fick man då kärna smör. Och se till att lära sig hur det gick till. Det ska ju tvättas och knådas och så vidare. Och tack, nästa. Man skulle koka kaffe. Förstås, en kaffepaus måste man ju ha. Och då var det tvungen att rostas bönor, kaffebönor som var gröna från början och helt plötsligt blev bruna och som luktade på ett annat sätt. Och sen skulle de malas. Och så skulle man koka kaffet och mäta upp hur mycket kaffebönor behöver man ha, tror ni. Och så skulle man koka den där kaffet. Och sen skulle man bjuda pojkarna på det. För de var ju trötta. Nästa bild. Och de fick skorpor till med smör på som flickan hade brett innan. Och pojkarna fick vila och flickorna var ju tvungna att servera här. Många diskussioner om det här, är det rättvist verkligen? Varför ska de sitta när vi har jobbat så hårt innan också? Ja, det var mycket lärande där. Nästa bild, tack. Och så skulle man då servera 200 personer mat. Det skulle bli grönsakssoppa och smörgåsar. Och här var det ju massor av porslin och tillbringare. Och hur ska vi dela upp det? Och vem gör vad? Och det är ju fasligt diskuterande här. Ska vi göra det så gör ni det och så vidare. Nästa bild.
Ja, 200 personer krävs väldigt mycket soppa. Och vi hade fuskat och bestämt att skolan skulle koka hälften av soppan i skolbespisningen som de kom ut med under dagen. Men hälften av soppan kokades på plats och det skars grönsakssoppa blev det, så det var ju väldigt mycket grönsaker som skars. Hacka, hantera vassa knivar, hur stora bitar ska det vara så att det inte tar för lång tid att koka och så vidare. Nästa bild. Och här delar man upp sig, och då är det ju också så bra att man är i olika åldrar i grupperna. De äldre hjälper de som är yngre, de yngre hjälper de äldre att komma mer in i tiden. För små barn är det inte svårt att leka att man flyttar 100 år tillbaka i tiden. Nästa bild. Och så skulle den då kokas, den här soppan, och den är ju väldigt varm. Så då skulle man ha eld, öppen eld under, och hur mycket vedträd, hålla den vid liv, inte bränna sig, och det ryker fasligt. Nästa bild. Alla andra sysslor då som Anna Bude har hjälpt med, ja, det var ju att kratta och räfsa löv, tvätta kläder och skura. Nästa, tack. Och så skulle det diskas efter både kaffepaus och efter maten. Och det skulle värmas vatten till det. Och så skulle det sköljas disken och den skulle torkas. Det är väldigt många moment. Och så doften av den här såpan hela tiden, ni vet. Det är väldigt sinnerligt och det är så praktiskt. Och de flesta barn älskar att få hjälpa till. Ni vet idag med allt bröd som är färdigskuret och allt är så tillrättalagt. Här får man verkligen hjälpa till och man behövs. Det är nödvändigt att du gör någonting, annars så blir det ingen mat. Nästa bild, tack. Och sen hade ju också Anna väldigt mycket potatis. Så den skulle också vägas då på en bra våg som vi hade fått låna ifrån hembygdsföreningen. Och där vägde man upp i påsar som hon sen då skulle kunna sälja. Ja, och så slutade det med då att det blev ju lite lek med. Det blev ju ganska mycket lek med styltor här. Det fanns ju också kulor att spela. Det fanns också brobreja och massa andra ringlekar vi gjorde. Nästa. Och man hoppade rep. Åh, hur svårt var det inte att hoppa rep med långa kjolar. Tack. Nästa. Och så slutades dagen med att barnen fick gå upp i den kvarnen som fanns på Annas gård. Och här var ju hembygdsföreningens medlemmar fantastiska att hjälpa till och visa barnen, och som också kunde och behärskade tekniken. Och så här var det ett fasligt upp- och nerspring och väldigt uppskattat. Tack. Och så slutade alltihop med att den lokala prästen kom och tackade alla skolbarnen för att från fattigvårdsstyrelsens sida att vi hade hjälpt till och gjort den här tidsresan tillsammans och hjälpt Anna. Och så slutade vi med en psalm och så var det slut för dagen. Nästa bild, tack. Och då kunde vi ta av oss huvudbonaderna och sätta oss ner i gräset och vila lite grann. Och då kom den här reflektionsstunden. Och det är ju i reflektionen, det är då lärandet sker ju. Det är då vi förstår vad vi har lärt oss. Att i det här trygga rummet innanför Annas grindar, där kunde vi faktiskt få lov att leva ut hur det var för 100 år sedan. Och där kunde vi också uppmärksamma det här med att Anna var ju en ganska fattig och hade det besvärligt. Medan många från skolan hade det bra och prästen, han hade ju jättefina kläder. Vi kunde också se i den här, lära oss under den här tidsresan saker som vi egentligen inte kanske förstod just då, men efteråt hur det var att leva då. Så besvärligt ibland var med det här med att bara värma vatten och kunna tvätta eller skura eller koka kaffe. Men också ett härligt lugn som kan bli att man arbetar tillsammans och att få hjälpa till och vara behjälplig. Det är ju vad många barn önskar. Vi lärde oss också hur man var klädd. Hur man uppträdde, att man sa god dag och tack så mycket och var väldigt artig mot varandra och bockade och neg.
Och att det inte var så självklart att man kunde få hur många smörgåsar som helst. Så det är ett väldigt lärande efter en sån här tidsresa. Och det tror jag går rakt in i barnen. Jag har ju träffat många studenter från universitetet idag som olika sammanhang kommer till länsmuseet och som jag också har haft som praktikant här hos oss. Och har man gjort en tidsresa, då säger man det ganska snabbt. Jag gjorde en tidsresa när jag gick i trean till stenåldern. Och då kom de helt plötsligt ihåg vad de hette och vad de gjorde för några aktiviteter under den dagen. Så det är en metod som sätter sig väldigt starkt i barnet. Ja, tack. Jag ska ge två andra exempel också. Nästa bild, tack. Ja, ni ser ju den här bilden bakom mig. Och det är ett skepp som kom in, eller en båt som kom under andra världskriget. I slutet 1945 så kom den till Kalmar. Till elevatorkajen precis utanför där länsmuseet finns idag. Och båten hette Prins Karl och ingick i ett antal båtar som kallades för vita båtar. Man hade ju många vita bussar som man har hört talas om kanske. Men det fanns också ett antal vita båtar och det var ju tack vare Folke Bernadotte som gjorde avtal med Tyskland och som kunde då rädda många före detta koncentrationslägerfångar som vi kunde då ta till Sverige. Nästa bild, tack. Och då var det så här att vi hade 2017 hade vi en konferens i Kalmar i den här organisationen Bridging Ages, den här internationella som jag har pratat om innan. Det var väldigt många olika länder som kom hit till Kalmar och vi hade en konferens. Och då valde vi att göra ett utbildningsprogram tillsammans med dem för att kunna hitta kunskap hur man tog emot flyktingar 1945 för att kunna ta emot flyktingar 2017, ni vet när vi hade så jättestor flyktingströmning till Sverige. Så det var målet för dagen, att vi skulle göra en utbildningsprogram och då blev Bridging Ages konferensdeltagarna Röda Kors människor och volontärer som i Kalmar 1945 fick genomgå en motsvarande utbildning. Och kriget var ju då över och så kom alla de här flyktingarna till Kalmar bara någon dag efter att vi hade haft den här utbildningen. Vi visste att de skulle vara väldigt sjuka när de kom. Så det var syftet med det hela och Röda Korset blev då frivilliga att komma och hjälpa till i det här mottagandet av flyktingarna. Var man ju förstås väldigt fundersam hur man skulle kunna ta emot de här flyktingarna, vilken kondition var de i och hur skulle samhället ha råd med att ta hand om alla dessa människor och vilken status hade de när de kom, var de väldigt svårt sjuka så var de tvungna att komma till ett epidemisjukhus som vi hade i Kalmar då och olika religioner och seder och bruk och traditioner så man var fundersam och man var nog lite rädd för hur det skulle gå. Så platsen vi valde var ju just det här epidemisjukhuset som idag är ett hus för konstnärer men då var för det epidemisjuka. Nästa bild, tack. Och här har nu alla de här konferensdeltagarna fått klä sig historiskt och vi reste tillbaka till 1945 och vi fick då träna på hur skulle vi ta emot de här flyktingarna, vad skulle vi säga och så vidare. Nästa bild. Och vi fick också lära oss sjukvård, hur alltså vi visste att de skulle vara sjuka när de kom. Så här fick man träna på att göra olika förband och vi pratade om krämper. Vi hade också diskussionsgrupper om svåra samtal. Man kan ha upplevt väldigt hemska saker förstås. Man kom ju psykiskt instabil och hur skulle vi möta dem på bästa sätt. Vi fick också lära oss att sticka och sy och virka för sysselsättning för detta koncentrationslägerfångarna. Nästa bild, tack. Och också lära ut svenska språket, för det var ju ingen som kunde svenska. Hur lär man sig svenska språket på det enklaste sättet? Och här fick vi träning på det. Nästa bild, tack. Och så förstås mat. En tidsresa innehåller ju alltid mat. Så det är klart att vi skulle bli smörgåsar och koka kaffe. Och det också ska bli en trevlig stund.
För det får man inte glömma bort, att även om det är svåra ämnen man tar upp, som i det här fallet, så är det också väldigt roligt att genomgå en tidsresa. Nästa bild. Och här kan man då direkt efteråt jämföra med hur det var vid det här flyktingmottagandet i Malmö 2017. När vi tog emot massor av flyktingar från olika länder. Delades ut mat, ingen kunde svenska, en del var väldigt dålig kondition. Det är inte så svårt att jämföra. Tack. Nästa bild är en livsberättelse som jag ska berätta kort om. Och det är mamma Rose som vi träffade. Under ett projekt, under flera projekt har jag arbetat i Sydafrika. Och här är vi i Sydafrika på ett ställe som heter Nunduli. Och där träffade vi den här mamma Rose och hennes systrar. Och hon berättade sitt livsberättelse, att under 60-talet blev hon tvångsförflyttad. Då bodde mamma Rose på ett annat ställe och en dag fick hon ett brev att du ska flytta. Du har fel hudfärg. Alla svarta ska flytta från det här området. Det ska bli ett vitt område och du kommer att få packa dina saker. Imorgon kommer en lastbil och hämtar dig och din familj. Och så kommer ni få en ny bostad på ett annat ställe. Nästa bild, tack. Det här är ju tuffa frågor och den här mamma Rose, hon sa, det har jag levt med hela mitt liv, den här tvångsförflyttningen. Det var väldigt kränkande och en stor sorg att lämna det här området som hade varit min uppväxt. Så de blev alltså 5 kilometer ifrån där de hade bott från början, blev de bara placerade. Och hon var också gravid precis vid samma tillfälle. Och sen fick man bygga upp ett nytt samhälle tillsammans med svarta människor. Det som har hänt är att idag bor de kvar på samma ställe. Man har inte flyttat tillbaka även om apartheidtiden har försvunnit. Och här har man hittat nya rötter. Men man pratar aldrig om det här dramatiska. Så vi gjorde en tidsresa. Nästa bild, tack. Precis på samma sätt. Med grannen med det här området som i Nunduli, som där mamma Rose bor idag. Där finns en skola idag, där det går en massa skolbarn förstås. Och de deltog också i den här tidsresan, tillsammans med de som bor i Nunduli idag. Så vi gjorde på samma sätt. Vi tog en lastbil och packade med människor och prylar. Och sen så fick vi tvångsförflyttas till det här nya området. Och där under en dag så fick vi börja prata om de här svåra frågorna som dök upp. Nästa bild, tack. Och det vi pratade om, det var hur ska vi nu kunna skapa och bygga upp en blomstrande gemenskap i det här nya området? Och hur ska vi kunna låta vår röst bli hörd? Det är så odemokratiskt och orättvist att bli behandlad så här. Det märkliga var att skolbarnen som gick i skolan precis bredvid det här området hade aldrig hört talas om detta. De visste inte om den här tvångsförflyttningen. Och de blev väldigt upprörda och tyckte att det här var ju så orättvist. Hur kunde ni bara gå med på det här? Vi måste ju se till att det blir någon skillnad för framtiden. Och så började man att prata om det. Och det är ju precis det här som vi vill uppnå med den här metoden. Så de här viktiga frågorna, de bär hela tidsresan, kan man säga. Och den här diskussionen som uppstår i tidsresan, men också som blir reflektionen efteråt, det är det som gör skillnad. Och det berör människor, barn som vuxna. Så jag tror verkligen på den här metoden. Tack så mycket för mig. Tack så jättemycket, Tina. Verkligen en spännande föreläsning. Och kul att höra om den här metodiken. Vi har ju lite följdfrågor till dig. Mm. Både från oss moderatorer och en lyssnarfråga, faktiskt. Okay. Mm. Och innan vi fortsätter och ställer dem, tänkte jag bara säga att vi verkar ha lite problem med chattfunktionen i YouTube. Så mejla gärna in era frågor. Och den adressen kommer komma snart
i bild, förhoppningsvis, till Sigrid. Så då är det bäst att mejla den. Så har vi möjlighet att ställa frågorna. Ja, nej, men jag tänkte, alltså, vad anser du, Tina, är liksom det viktigaste som barn lär sig och får med sig från sådana här tidsresor som man kanske inte kan få via ordinarie undervisning liksom, i skolan? Vad skulle du säga är nyckelfaktorn där? Ja, jag tror ju att man lär sig väldigt mycket om platsen där man bor och går i skolan. Mm. För oftast är det ju där man väljer att göra tidsresan. Ja. Det blir som en del av undervisningen. Mm. Och det gör ju att man känner sig tryggare, tror jag, där man bor med kunskapen. Men också tror jag att det blir en tillhörighet på platsen där man bor. Mm. Med människorna som bor omkring. Så den kunskapen tror jag är jätteviktig. Och speciellt om man flyttar in på en plats som man inte har några rötter. Så kan man få nya rötter där. Och det är ju ingenting som man läser i skolan. Man läser ju aldrig den lokala historien. Man läser ju bara de stora penseldragen. Verkligen, verkligen. Och vad skulle du säga? Du säger att många kommer ihåg de här tidsresorna långt efteråt och så. Vad är det de kommer ihåg ofta? Liksom vilka känslor är det, eller vilka delar av tidsresorna är det som ofta sätter sig fast hos de som har deltagit? Ja, man kommer ihåg vad man hette för namn. Mm. Alltså man blev en annan person, och det tror jag har en jättestor betydelse. Mm. Att man får släppa det egna jaget för en stund och vara fri i tanken. Det tror jag är jätteviktigt och också är så bra att man får skönt att få göra det ibland och få säga de där förbjudna sakerna eller tycka precis något annorlunda än vad man gör annars. Men sen kommer man ihåg mat, alltså vad man åt för mat. Maten är ju väldigt viktig, så alla de där nära frågorna, precis de frågor som barn frågar alltid om. Om man säger, hur tror du att det var för 100 år sedan? Ja, men vad åt man för mat? Hur bodde man? Hur såg man ut? Vad hade man för kläder? Hade man en mamma och pappa? Alltså hur familjen, allt det där nära, det är ju det som barn undrar om. Och det är det som fastnar också. Det här sinnliga, när man täljer med kniven, när man skär med grönsakerna. Mm. Det kommer man ihåg. Mm. Det sätter sig. Ja, det kan man ju förstå, verkligen. Mm, kan man förstå. Jag tänkte, ni jobbar ju liksom med tidsresor för väldigt många olika tidsåldrar, som du sa, från stenålder till andra världskriget. Ja, finns det någon... 50-talet hade jag i måndags. Ja, ja, spännande. Men finns det någon tidsepok som skolor eller elever verkar vara liksom särskilt intresserade av att skapa? Och varför tror du att det är just den epoken i så fall? Vi gör ju över 100 sådana här tidsresor per år. Och de flesta är till forntid. Ja. Och det tror jag är väldigt styrt av undervisningen. Mm. Att när man läser alltså forntid i de yngre åldrarna upp till trean, så vill man gärna göra en sån här tidsresa, för att det är jätteroligt, tycker barnen. Den roligaste dagen i mitt liv, får vi höra ibland. Ja. Och sen att det är så mycket kunskap som sätter sig, för då har man läst om det innan, du vet, så kommer det på platsen under en sån här tidsresa. Ja. Men sen har vi ju, det är väl stenålder mest vi gör, men annars så kan det ju vara ganska många sekelskiftesdagar också. Mm. För 100 år är ett lättare begrepp att förflytta sig. Mm. Det är också mycket lättare att förstå. Jag menar, 6000 år kan ingen människa begripa hur det var då. Verkligen. Men 100 år kan man ha i sina händer faktiskt, om man jobbar med kulband eller så. Mm. Vi har fått en liten tittarfråga också från Per. Mm. Mm. Och han frågar, den här tidsresan med Gårdby skola som ni hade. Hur kom ni fram till frågeställningarna som barnen skulle jobba med under just den tidsresan? Nej, men det var ju så här att skolan hade som mål att jobba med värdegrundsfrågor. Det ingick i deras undervisning. Mm. Och sen satte vi frågeställningarna tillsammans med barnen, så de... Mm. Vi frågar dem, vad vill de veta från den här tiden? Och då ska det utgå ifrån värdegrundsfrågorna. Så det är inte så att vi bestämmer frågeställningarna. Vi skriver scenario och frågeställningarna, men vi utgår alltid från barnen. Mm. Och tillsammans med deras lärare förstås. Och undervisningen. Så det styrs ju på det sättet. Mm. Så har jag en liten specialfråga till dig, Tina, då. Om du fick göra en riktig tidsresa till någon tid bakåt i tiden, vad skulle du vilja åka då?
Jag har ju prövat på rätt så många olika tidsålder. Ja, jag tänkte det. Under alla dessa år, vet ni. Ja. Men ja, alltså jag tycker att 100 år tillbaka är väldigt charmigt. Mm. Jag tror nog att det är min favorittidsålder. Men när vi reste till 50-talet i måndags så var det också kul. För det var ju under den tiden jag växte upp. Ja. Så det var ju väldigt spännande. Och sen ska jag också lägga till att vi har också gjort framtidstidsresor. Så vi har faktiskt rest 50 år framåt i tiden. Och nu jobbar jag i ett projekt med universitetet. Vi ska resa 40 år framåt i tiden. Just för att ta reda på vad det är för teknisk utrustning och vilka krav som ställs inom äldreomsorgen. Aha. Så man kan använda den här metoden inom väldigt breda arbetsfält. Verkligen. För att nå frågor. Mm. Ja. Ja, men det var superspännande att ha dig med, Tina. Tack för idag. Tack för att jag fick vara med. Tack. Ha det så bra. Tack tillsammans. Hej, hej. Ja, jättespännande. Så återigen, stort tack Tina på Kalmar länsmuseum. Avslutet här var ju inte spännande med att resa framåt i tiden. Kanske skulle man kunna säga att det är någonting vi ska göra nu med nästa programpunkt. Nu ska vi fortsätta prata om förmedling, men på ett lite annorlunda sätt. Om man får säga så det vi hörde nu från Tina är ju ett väldigt djupt lärande och ett, skulle man kunna kalla för, analogt lärande också. Man får uppleva saker. Nu ska vi få höra lite om ett digitalt lärande och en digital förmedling och hur den skulle kunna te sig idag. Det var ju, Tina beskrev ju verkligen förstärkta upplevelser. Och nu kommer vi nog få höra lite om också förstärkta upplevelser och en förstärkt verklighet med digital hjälp. Och jag har haft stor nöjet att få samarbeta med de två nästa talarna här vid ett par roliga projekt just att hur man kan förmedla museiföremål i det här fallet. Så jag skulle vilja verkligen upp på scenen här Veronica Sundstedt och Valeria Garro från Blekinge Tekniska Högskola BTH som kommer berätta lite om digital förmedling av vårt kulturarv. Så välkomna upp. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Ja. Välkomna och tack för inbjudan. Så hej och välkomna till vår presentation om digital kulturarvsförmedling med augmented reality eller AR-teknik som vi kommer att berätta mer om i den här presentationen. Vi tänkte börja med att introducera oss själva lite mer. Men det här är ett arbete som har genomförts på institutionen för datavetenskap vid Blekinge Tekniska Högskola i samarbete med Blekinge Museum, som ni hörde från Kristoffer. Ser ni vårt campus där? Så mitt namn är Veronica Sundstedt och jag är docent i datavetenskap vid Blekinge Tekniska Högskola. Jag har disputerat inom datografik, men jag har alltid haft ett intresse för vårt kulturarv och specifikt hur man kan applicera datografik inom det här området. Och också hur människor interagerar med ny teknik. Och jag skulle också vilja introducera min kollega Valeria Garro. Tack. Ja, jag heter Valeria Garro och jag är biträdande universitetslektör inom institutionen för datavetenskap på BTH. Och min forskning intresse inom visualisering men också visuell perception, augmented reality och virtuell reality. Och datorseende och också 3D-modellanalys. Så inom vår grupp på institutionen för datavetenskap så fokuserar vi på spel och interaktiva system. Vad innebär då det här? Jo, vi tittar bland annat, vi använder datografik och visualisering, mycket med 3D som vi kommer visa här idag. Modellering innebär att vi skapar objekt i 3D. Animering eller animation relaterar till hur vi får de här objekten att röra sig över tid, skapa rörelse. Rendering kan vara ett ord som man undrar, vad är det för något? Jo, man går ju också från den här virtuella 3D-scenen till att beräkna en 2D-bild. Så just i den processen så finns det jättemycket att ta hänsyn till beräkningar och hur man ska göra det här på. Kanske för att få en väldigt fotorealistisk eller fysikaliskt korrekt beräkning till exempel, som kan vara viktigt inom det här området. Vi jobbar också med immersiva upplevelser, miljöer, bildbehandling och och ett område som vi jobbar väldigt mycket med och som vi har mycket utbildning inom är digital spelutveckling. Och här handlar det mycket
fokus på själva speltekniken, men också spelutvecklingsprocesser, hur man interagerar med teknik på nya sätt. Och också inte bara spel för underhållning utan också för vad vi kallar för serious game, som har ett annat huvudsyfte än att underhålla. Men samtidigt som också kan vara underhållande. Men för att berätta till exempel viktiga koncept och lära ut. Vi är också väldigt intresserade på vår institution och specifikt inom vår grupp på, som jag nämnde, hur människor jobbar med datorsystem. Hur vi designar bra upplevelser. Vi genomför många experiment, användarstudier. Och det är delvis också där vi har gjort anknytning till den här forskningen. Vi jobbar också med många olika sensorer och teknik för utvärdering. Så inte bara ta hänsyn till vad människor tycker som input, vad man frågar. Utan också hur man mäter vad man tycker. Till exempel använder vi en teknik som kallas för eye tracking eller ögonstyrning, ögonspårning. Där vi kan se vad människor har tittat på en skärm till exempel. För en teknologi som följer våra ögonrörelser. Men också kan vi använda den här tekniken för till exempel interaktion på nya sätt med applikationer. Och det är också integrerat i nya immersiva headsets som VR-headsets till exempel. Så det är väldigt spännande och ger många nya möjligheter vad vi kan göra med den här tekniken. Så som vi har nämnt så ger datografik och nya tekniker möjligheten att utforska vårt kulturarv på nya sätt. Med ny teknik kan vi till exempel visa hur föremål skulle ha sett ut förr i tiden. Det kan vara så att ömtåliga objekt, som vi kommer visa på lite senare här, förvaras. Man kan visa dem digitalt till allmänheten. Det finns också föremål som är undangömda, kan man säga, för allmänheten och inte tillgängliga, som man kan tillgängliggöra med digital teknik. Sedan i samarbete med experter inom området självklart. Vi fokuserar mer på de tekniska bitarna. Men i samarbete med expertkompetens inom kulturarvs- och historiker så kan vi till exempel skulle man kunna jobba med rekonstruktion av föremål som har gått sönder för att se eller förstå en funktion till exempel inom animation. Det finns också möjlighet att besöka kulturarvsplatser virtuellt. Att stå på en plats och ta med sig tekniken vilket vi kommer visa på. Eller att sätta på sig ett headset och besöka en plats. Till exempel man sitter hemma i sin egen soffa men man besöker en digital utställning på ett museum från andra sidan världen till exempel. Så vi vill idag berätta om ett samarbete som vi genomförde tillsammans med Blekinge museum och Sölvesborgs kommun och andra flera involverade. På sommarens utställning som genomfördes i Sölvesborg som hette Villa Vove och Vassa Flintaspetsar, arkeologi genom en mångtusenårig vardag. Och den här utställningen var i Sölvesborgs slottslängor som ni ser här på bild, på den här panoramabilden vi har tagit på plats. Det var under juni till september i år. Och på den här utställningen så skapar vi en del där vi använder ny teknik för att visa upp intressanta föremål från vårt kulturarv. Det första föremålet som vi har arbetat med tillsammans med Blekinge museet som har gett oss tillgång, det är Mjällbykrucifixet, vilket är ett senmedeltida trumfkrucifix som ansågs enligt sägnen ha ett groteskt utseende och som senare togs ner. Det fanns från början i en mindre kyrka men den ersattes sedan av en större kyrka nu som finns i Mjällby. Så den har funnits på plats i kyrkan då. Men just nu så är den bevarad på magasinet ute på Rosenholm på Blekinge museum. Och ni ser den på bilden här på fotot. Längst ner, längst till vänster så ligger krucifixet på utställningen i Blekinge museets magasin. Det är också den nya Mjällbykyrkan som ni ser på den övre bilden. Ni ser också ansiktet på den här krucifixet med då det här utseendet som ansågs vara groteskt. Och det är intressant att studera vidare. Det är också värt att nämna att basen som har funnits tillsammans med krucifixet finns fortfarande i den nya kyrkan också på plats. Så här gör ju digital teknik en möjlighet att också sätta ihop objekt som finns utspridda på olika platser. Och det är också intressant för det finns ett litet hål kan man säga i bröstkorgen på krucifixet. Där har funnits ett relikskrin som också finns nu på Lunds universitets historiska museum. Så vi är också intresserade av att föra ihop de här, då, vilket vi delvis har gjort i den här
Det är ungefär 3 meter långt där krucifixet, 2,5 meter brett, så det är ganska stort. Det andra objektet, som föremålet som vi har jobbat med, är Ljungavikshunden. Och en stor del av den här utställningen i Sölvesborg fokuserar just på Ljungaviken och den här hunden som är en del av en mesolitisk bosättning från Ljungaviken då. Och den uppskattas vara ungefär 8400 år gammal, det här hundskelettet. Och det hittades relativt nyligen, 2020 om jag har rätt. Och den har placerats i en grop bredvid en huslämning. Och nu finns den bevarad som ni ser här i den övre bilden. I en metalllåda i originalsanden där som den hittades i. Så den är väldigt ömtålig och den har liksom lyfts upp så som den hittades kan man säga. Och nu finns den också bevarad ute på Blekinge museums magasin. Och den är ju mycket skör och inte på allmän display kan man säga för allmänheten också. Så det är en fråga om tillgänglighet här. Och också att den behöver bevaras i en viss temperatur och liknande. Så vad vi har gjort tillsammans då med Blekinge museet är att skapa en digital 3D-modell av de här båda föremålen. Så de riktiga objekten som ni ser här till vänster har vi använt oss av 3D-skanningsteknik för att fånga in själva 3D-formen på föremålen med texturen också så man får med sig färgen och materialet på själva objektet. Och med hjälp av efterbearbetning och programvara så kan man sedan få en digital 3D-modell då. Och det ser ni här på bilderna, foton till vänster från när vi skannade både Ljungavikshunden och Mjällbykrucifixet på plats på magasinet på Blekinge museum. Och sen till höger så ser ni de här 2 föremålen digitalt som visas. Nu ska jag lämna över till Valeria. Tack så mycket. Så vi har nu de digitala 3D-modeller och vi kan visualisera dem på olika sätt. Och ett sätt är att använda augmented reality-teknik. Så augmented reality eller förstärkt verklighet är en teknik som visar ett virtuellt objekt i kombination med den verkliga världen. Då, ni kanske känner igen spel som till exempel Pokémon Go som använder den typ av tekniken. Och den teknik kan använda olika markeringar för som en algoritm känner igen. Och algoritmen placerar den virtuella objekt ovanpå markeringen. Eller algoritmen kan göra en grov 3D-rekonstruktion av den verkliga världen. Och kan känna igen horisontella och vertikala plan. Och kan placera objektet på en av de plan. Och med hjälp av den där tekniken, augmented reality-tekniken, vi kan visa digitala föremål i olika miljöer och i olika, också i olika kontexter med en enkel mobil eller en surfplatta. Då här, vi har utvecklat en augmented reality-applikation som visar 3D-modellen av Mjällbykrucifixet och det är i skala 1:1. Och applikationer känner igen en markering av en bild. I detta fallet blir det en ritning av Mjällbykyrkan som ligger på golvet som ni ser på bilden där på slides. Och applikationer placerar den 3D-modellen som vi har skapat innan av krucifixet ovanpå den bilden av Mjällbykyrkan. Och modellen är i skala 1:1 och som Veronica sa, det är jättestort. Det är 2,5 meter bred och 3 meter långt plus också basen så är 1 meter långt så det är totalt 4 meter långt. Så man kan med en mobil eller surfplatta man kan gå runt markeringen, kan titta på 3D-modellen från olika håll. Man kan gå lite längst bakom och se modellen i helheten eller kan gå lite närmare och kolla på detaljerna av modellen. Och för Ljungavikshunden vi har gjort något likadant, men vi har också skapat en riktig kopia av den digitala 3D-modellen som vi har skannat.
Så vi har delat ut den modellen, den digitala modellen, i fyra olika delar som ni kan se där på bilden. Och vi har skrivit ut de fyra delar med hjälp av en 3D-printer i skala 1:1 också. Och den har gjort i samarbete med Innovation Labs på BTO. Och sen modellen målades av en konstnär och visades på utställningen i Sölvesborg i somras. Så som ni ser här på bilden, den oxskriftmodellen placerade i en låda med sand som för att ge samma känsla man får när man tittar på den originella föremålen. Och eftersom vi hade också den digitala 3D-modellen har vi utvecklat också en likadan app, augmented reality-applikation, som känner igen en bild. I detta fallet blev det en bild av den arkeologiska utgrävningen av Unden. Och applikationen visar den 3D-modellen av Unden ovanpå den svarta bordet som ni ser där på bilden. Än också här man kan gå runt markeringen, titta lite på 3D-modellen från olika håll och kolla lite detaljer. Och det arbetet vi har gjort inom ett projekt som heter Viatech Synergy och i samarbete med Blekinge Museum. Och projektet är delvis finansierat av KK-stiftelsen. Och om vi har mer information, det finns våra kontaktuppgifter där på slides. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket, Veronica och Valeria. Jättespännande. Det här är ju fantastiskt vilka möjligheter som finns att jobba med ny teknik. Och det tror jag också, jag tror alla som besökte den utställningen i Slottslängorna i Sölvesborg, så man kan också skriva under på detta, vad man kan göra med både modellering men också med utskriften här. Jag tror att väldigt många besökare var rätt övertygade om att det de såg var den riktiga hunden. Så det är också, man kan reflektera till, jag jobbar mycket med museiföremål, så man funderar mycket kring vad är äkta och vad är inte, vad är en kopia och vad betyder det? Mm. Så det var superspännande. Mm. Lite funderingar, det är ju nytt. Om man tänker hur möter en besökare den här tekniken? Vad skulle du säga de stora svårigheterna? Vad finns det för utmaningar med en sån här teknik kopplat till då en användare eller en besökare som kommer ska använda en app eller möta det här digitala kulturarvet? Ja, nu hade vi ju förinstallerat en app på en surfplatta på plats. Förhoppningen är att man ska självklart kunna enkelt få, kanske till sin egen telefon. Man kommer på en plats man kan antingen ladda ner, men också det kan ju vara olika versioner, olika telefoner. Att kunna tillgång direkt via webben till exempel. Så det finns lite utmaningar när det kommer till både olika anpassare för olika användare. Att det ska funka tekniskt sett. Vad tror du den största skillnaden är om man möter ett föremål till exempel som har jobbat, man möter det digitalt eller man möter det framför en skärm? Vad vinner man och vad kanske missar man? Du menar inte just 3D printen, nej, om man, utan den, säger att man sitter, du har det på din telefon till exempel. Nej, det är ju stora skillnader att se den. Liksom, till exempel Mjällbykrucifixet, ett fysiskt besök, den upplevelsen man får är ju liksom, första gången vi var ute på magasinet var liksom wow. Ljussättning och man har speciell, liksom, det är ju en speciell situation att se objekt i där. Sen det är ju andra möjligheter, man kan se objektet liksom upprätt så som man skulle ha sett det mer. Man kan titta på det underifrån. Man får en helt annan vinkel till exempel från det. Också skala också får man säga. Ni pratar om sköra föremål och det finns ju, jag tänker direkt på föremål vi har hittat som är egentligen bara fragment. Fragment av en järnålderskittel till exempel. Mm. Och det är ju någonting man gärna skulle vilja liksom jobba vidare med. Men har ni något drömprojekt? Vad skulle vara alltså drömprojektet kopplat till kulturarv och förmedling av just kultur? Det här var ju enstaka liksom föremål som vi fick verkligen möjligheten att jobba med. Så de har varit superspännande i sig när man vet, förstår mer och samarbetar med er som kan historien bakom objekten. Ja. Så det är ju på något sätt redan en drömjobb för oss att få kunna få den kunskapen som man kanske inte får med sig när man går och tittar själv på en utställning. Men drömmen vore väl att kunna tillgängliggöra liksom inte bara enstaka objekt, men
alla objekt. Mm. Mm. Eller en helt scen. Ja, mm. ja, sätta det i en kontext. Ja. Sätta det på rätt plats. Men definitivt att få fram historien till bakom objekten mm. på ett bra sätt också. Hur man förmedlar det. Ja, men jättespännande, mm. för det handlar ju om ny teknik och nya möjligheter, men ändå med kunskap i botten på något sätt. Mm. Och ett innehåll som är spännande. Ja. Det är superintressant. Jättestort tack för att ni kom hit idag och berättade om detta. En liten gåva och tack från Kulturarv i Blekinge. Tack så jättemycket. Krukan från krukmakarmästaren Alexander Kron. Oh. Så ett stort tack för att ni ville komma och berätta om ert arbete här. Tack så jättemycket. Tack så mycket för att ni lyssnade. Varsågod. Tack. Så. Här är en till. Yeah. Vi fortsätter med vårt spännande program och temat är ju förmedling i år. Och vi dröjer oss kvar lite i digitaliseringens värld, men kanske flyttar oss lite till en annan sfär. Vi hörde ju nyss Veronica och Valeria från BTH berätta om sina spännande AR-projekt. Men digitalisering är ju andra saker också. Så nu hälsar vi Thomas Persson välkommen upp på scenen här från Fridhemsens hembygdsförening. I programmet står det att du ska prata om digitalisering och fotografier, men det är faktiskt bredare än så. Det är mer hur en hembygdsförening kan digitalisera samlingar och annat ur ett lite större perspektiv egentligen. Mm. Så det ska bli jättespännande att lyssna på ert arbete, Thomas i Fridhemsen. Så scenen är din, ordet är ditt. Tack. Ja, Thomas Persson heter jag alltså. Och ska inte prata om AI. Utan det är mer jordnära, som vi sa här initialt. Och på den här bilden så jag ska prata lite grann då från vad vi har jobbat på Fridhemsens hembygdsförening med digitalisering. På den här bilden ser ni förresten vår logga, kan man väl säga, som vi tycker är väldigt vacker. Den togs fram ursprungligen av den gamla Fridhemsens kommun. Och den bygger på en myt, eller vad man nu ska säga. Det handlar om en man som delade sin mantel med ett svärd och gav den ena delen till en tiggare. Och den tiggaren skulle senare visa sig vara Jesus. Det här har vi tagit och fått okej för att använda nu när Fridhemsens kommun inte finns längre, utan så vi får ha den i hembygdsföreningen. Där ja. Föreningen ska ju vara, har ju fått reda på nu, länets äldsta hembygdsförening. Den bildades 1924. Och på den här bilden så ser ni en byggnad som är från slutet av 1600-talet, nästan lika gammal som Karlskrona kommun då, alltså Karlskrona stad. Den ligger tillsammans med prästbostället. Och den nya prästen då 1924, Torsten von Wachenfeldt, han hade väl lite svårt för att veta vad han skulle göra med stugan. Man ville inte riva den. Den var gammal, kulturellt viktig. Och då kom väl idén om att man skulle ha det som museum. Och kring detta så skapade man då en förening, hembygdsföreningen. Så att det här museet har varit centralt från början. Och man påbörjade sen, man hade sitt första möte 24 och året efter så hade man ett museum igång. Med lite. Men innan jag kommer in på att berätta vad vi har gjort så är det ju lite grann. Det diskuteras ju i media nu till exempel att hembygdsföreningar rent allmänt har svårt att få medlemmar. Det var ju på i radion i veckan till exempel. Och för oss så gäller det ju att det var en svacka i slutet av 50-talet. Och som vanligt så behövs det eldsjälar, och det var en eldsjäl, det var riksdagsman Rickard Svensson på den tiden som tog tag i detta, och i början av 60-talet så var man på benen igen och hade verksamhet. Och sen rullade det på bra ända fram till, kan vi säga, för 2007, 2008, 2009. Så då hamnade vi i en situation där det inte fanns något engagemang och hela föreningen lades i malpåse.
Så att få lite perspektiv på det här så kan vi säga alltså att för 2 år sedan så ägnade vi hösten åt att diskutera hur vi skulle kunna lägga ner föreningen. Så det går fort här. Och vi hade problem med detta för att vi hade det här museet som vi kommer tillbaka till. Det var i dåligt skick, det behövde göras mycket med det. Vi hade inga pengar. Och vad skulle hända? Den står på på kyrkans mark. Ingen ville ta över den. Och vi hade mycket diskussion. Nog om det. Vi fick en donation. Det kanske någon har sett i media. En kvinna som var uppvuxen i en by utanför Frilösta donerade, hon var ensam och donerade allt sin egendom till Frilösta hembygdsförening och till, vad heter det nu där nere i Västra Blek, Hellevikslägret. Vi fick dela på detta och helt plötsligt så när vi hade vårt första möte år 2020 så var det ju en helt annan diskussion. Då började vi med att ta fram en strategi. Och det är den vi kommer in på då, va? En del av denna var naturligtvis digitalisering. Och den här donationen, Britta Johansson hette hon för övrigt. Och i reda pengar har vi fått reda på nu att det handlade, när allting är betalt så har vi 5 miljoner. Och då blir det väldigt mycket möjligt, om man säger så. Och vi började med den här strategiska planen. Och digitalisering, det första vi gjorde, det var naturligtvis att vi måste ha en hemsida, sa vi. Och så där ser den ut. Den är väl inte märkvärdig i sig, utan en hemsida är ju vad en hemsida är egentligen. Man berättar om sig själv, sin verksamhet. Man försöker få medlemmar. Vi har nyheter och lite sånt. Men vi har också börjat med att lägga in information. Och vi har tagit del skrifter som har gjorts under åren av bygdeforskare eller vad man nu ska kalla det. Så vi har lagt upp och vi har orts- och vägnamn. Vad betyder de här olika namnen? Till exempel Bränteknuva, vad betyder det? Vi har lagt in tips om historiska platser och historien bakom dem och lite foto och sånt där. Även litteraturtips har vi. Så, och sen kom vi då till lite grann med digitaliseringen också, att vi hittade en bildserie som gjordes på 60-talet utav, eller var egentligen i ABFs regi i Frilöfsta, som sedan överlämnades till hembygdsföreningen. Den har ju legat i en låda nu sedan dess egentligen. Och den tog vi och digitaliserade, så där finns ju då lite bilder på, ja, tyvärr väldigt mycket hus, men det, å andra sidan, många av de här husen finns inte kvar. Så det kan ju sätta igång lite diskussioner. Men även interiört hos vissa, och det finns en del roliga bilder som jag tycker i alla fall roligast. Det är lite grann vyer över samhällena och se hur de har utvecklats under den här tiden. Så att det var det vi började med där. Och sedan så har vi satt vi upp en Facebookgrupp och det var inte så mycket. Den lever väl sitt eget liv. Vi ser väl till att det vi gör i hembygdsföreningen sprids även på den plattformen. Och vi har några hundra deltagare. Och vi ska väl säga att i samhället Frilösta så finns det väl ungefär 700 invånare och det man kallar vårt upptagningsområde, eller det Karlskrona kommun kallar distrikt, Frilösta distrikt, som är då gamla socknen upp till Nävragöl, så bor det ungefär 2000 personer. Och sedan har vi då nära samverkan med också något som heter Frilösta byaförening, som har ungefär 700 medlemmar som är väldigt aktiv. Så det har vi också. Ja, där finns den. Det är inte så mycket att se. Det roligaste under det här året tycker jag har varit att vi fick möjlighet att
digitalisera smalfilmer. Det fanns en handlare i Björkeryd som heter Elo Nilsson som var tidigt på det här med filmer. Jag tror till och med han hade biografföreställningar där nere. Hur som helst, så, och han är även filmad i färgfilm. Han dokumenterade det vardagliga livet i socknen kan man väl säga, under 40- och 50-talen. Och det här tycker jag är väldigt kul. De har vi inte lagt ut, de kommer ju att finnas på vår hemsida sedan, men vi tänker ju först använda det här som ett sätt liksom att få folk till hembygdsföreningens möten nu när vi kan börja träffas igen och visa upp dem kring olika tema. Och det, filmerna är ju naturligtvis allting från kungabesöket i Holmsjö då, 1954. Det är skolavslutningar, där är de gamles dag, det är aktioner, flera olika saker, det är idrottsarrangemang, inte minst under kriget. Och sedan så fester, det fanns ju en festplats som heter Solbacken i Frilesta som var stor. Och där finns lite filmer därifrån. Så att det här håller vi på, vi ska väl mest klippa ihop så att det blir intressant. Och slutligen så har vi jobbar vi just nu med tillbaka till museet igen och de samlingar som finns där. De fanns ju dokumenterade i en pärm där vi har det mesta information av det vi har där finns dokumenterat och där finns information om vem som har, vad det är för föremål, dess historia, så vitt den är känd och sedan så finns det också så att säga, man kan knyta det till vem som har donerat det eller så. Så det finns olika typer av samlingar. Och vi använder då samma programvara som Blekinge museum, fast naturligtvis på, kanske på vårt sätt. Detta är vad vi har gjort under det senaste året, kan man väl säga. Mm. Tack så mycket, Thomas. Tack själv. Jätteintressant att höra. Någon fråga till dig så här också efter din presentation. Jag är väldigt glad också att säga att ni använder just den här databasen, Sofie-system, som vi också jobbar med. För det är ganska smart faktiskt om vi är många som jobbar i samma system. Då kan vi faktiskt hjälpa varandra. Vi kan till och med koppla samlingar till varandra om vi vill göra det. Ja. Då blir på något sätt Blekinges digitala kultur blir genast mycket, mycket större än bara Blekinge museum om man uttrycker det så. Så jag tycker det är väldigt fint och roligt att ni valde det här systemet, ska jag säga. Så jättekul. Och jag vill också säga att man ska inte vara så blygsam som en hembygdsförening, för det handlar om räddningsaktioner. Du berättade om den här bildsamlingen på 60-talet. Mm. Hade inte ni tagit hand om den nu och digitaliserat, förtecknat i systemet, och vad hade hänt? Ja, inte minst att det fortfarande fanns folk som kunde beskriva vad var det. Ja. Vi hittade en kvinna som kände igen det mesta, så vi satt en eftermiddag och gick igenom och dokumenterade bild för bild så att vi fick reda på det, vad det var. Ingen av oss i föreningen kände till mer än bråkdelar. Mm. Det visar också på något sätt hur skört det här är i någon mening. Att man måste på något sätt göra de här sakerna nu och inte imorgon när man jobbar med den här typen av material. Och det kommer vi göra nu med filmerna. Det är precis samma sak. Vi har planerat nu i höst att gå igenom film för att få reda på historien bakom och så vidare. Och identifiera så mycket av människorna på bilderna. Mm. Jag hade en liten tanke här. Du berättade, du tog ju själv upp det här som man hörde i ett nyhetsinslag för en vecka sedan eller två om hembygdsrörelsen i stort i Sverige, att medlemsavtalet faktiskt sjunker. Mm. Så då undrar man ju hur gör en hembygdsförening idag i Blekinge för att vara relevant och leva vidare och på något sätt hur är man relevant 2021 och framåt så att säga? Ja, nyckelordet är ju relevant. Det kan jag inte svara på. Det jag kan säga hur vi har gjort. Vi har ju då tagit hand om det som heter Föreningarnas hus. Och där är väldigt mycket av dagens eller vardagliga aktiviteter. Det är aktiviteter från morgon till kväll. Allt från pensionärer till barn, gymnastik och allt möjligt som håller på med det. Och de här föreningarna, vi har tagit över detta och det här blir en förening. Mm. Och därigenom så kanske vi, det här kan ge fram och tillbaka lite spillover effekter. Så det är väl det, så tänker vi oss detta. Mm. Och sedan så det, när vi pratar om museet så har vi ju en punkt på vår strategi och det är att göra det relevant. Nu är vi tillbaka till det ordet igen. Mm. Relevant för de som bor
och verkar nu. Och det kanske inte är som vi har det nu. Det är mest en samling utav föremål. Föremålssamling. Inte, inget ont om det, men det måste ha finnas en historia för att det ska vara intressant. Återigen, stort tack Thomas. Tack. Och vi vill också överräcka en liten gåva. Signerad Alexander Kron. Tusen tack. Så, och då är det nog lite skifte på scenen här, va? Nu ska vi gå från digitalisering i hembygdsföreningar till digitalt ljud. För nu ska vi nämligen prata om podcasts, eller poddar, som vi ofta säger här på svenska. Och en nystartad podd som ju verkligen fokuserar på både Blekinge och vårt kulturarv, det är podden Arkeologi Blekinge, som drivs av Lena König, som är både arkeolog och journalist. Och den här podden, den beskrivs också som en road trip till spännande arkeologiska fyndplatser runt om i länet. Och nu har vi alltså Lena här som ska berätta om sitt arbete med podden. Så scenen är din, Lena. Hej och välkomna till Arkeologi i Blekinge. Det här är podcasten som gräver i vårt kulturlandskap. Idag lämnar vi kulturlandskapet faktiskt. För vi tar oss in i en typ av studio. Vi kommer inte att prata om några gravar och inga kyrkor eller arkeologiska utgrävningar. Utan vi ska prata om just arkeologi i Blekinge. Om podcasten. För idag är jag inbjuden på Kulturarvsforum där årets tema är förmedling. Och jag menar hallå, finns det något sätt som är bättre att förmedla kulturlandskapet än genom ljud? Så, jag säger återigen då, välkommen till min lilla dragning. Denna podcast görs i samarbete med vårt kulturlandskap. Nu kör vi live. Folk älskar sånt, sa jag. Vi gör inte sånt, sa cheferna. Nähä, okej, tänkte jag. Det var 2014 och jag hade ett lära-känna-möte på P4 Blekinge. Jag satt med de närmsta cheferna och när de frågade så här, vad skulle du vilja göra? Jag var nyanställd live-reporter så sa jag, oh, jag vet, och så pekar på min ryggsäck. Jag har en magister i arkeologi, det kan vi utnyttja. Tänk själv att jag en gång i veckan åker ut tillsammans med Thomas Persson då, som var första antikvarie och arkeolog på museet, och så besöker vi en plats och så pratar vi om den och det kan nästan bli som veckans tips på besöksmål. Och då tittar de lite på mig så, nej, vi gör ju inte sånt. Nähä. Så sen under alla år så har jag gått och funderat på det. Jag fortsatte på radion och sen när jag slutade för ett par år sedan så har jag gått liksom och funderat på det där. Och så nu när jag verkligen skulle satsa på att bli frilans och vara mig själv och bara med mig själv, så bestämde jag att nu jäklar, nu kör vi. Parallellt med detta så kom ju då corona med coronastrategier och med det en poddvåg. Folk har ju nu lärt sig det här att lyssna länge och på långa poddar och de tar med sig ljudet in i sina liv och i sin vardag. De lyssnar på podd i bilen eller när de ska sova, eller som jag också har kunnat se statistiskt, när de inte kan sova. När de lagar mat eller tar en promenad. Så läget för att starta en podd som är meningen att folk ska ge sig ut var perfekt. Jag kanske ska presentera mig själv. Jag heter alltså Lena König. Jag är arkeolog i grunden. Och sen har jag utbildat mig över det till journalist. Jag har jobbat inte jättemycket som arkeolog. Lite precis i början för sådär 15 år sedan eller så. Så jag har mest jobbat som journalist då, och framförallt som live-reporter på P4 Blekinge. Jag är uppväxt i en familj där man har packat den här massäcken och gett sig ut i naturen och tittat på fåglar och kulturlämningar och sådär. Så att jag
Jag har det liksom i mig. Jag har alltid varit ganska pratig. Tyckte om jag hade smeknamnet hemma att jag var familjens radio. Så att det ligger liksom för mig det där att spontant snacka. Temat idag här är ju förmedling och hur man förmedlar eller förmedlar kulturlandskapet genom en podcast. Det finns naturligtvis tusen sätt att göra det här. Och jag har ju fått utgå då från mina förutsättningar. Nummer ett kan jag säga, det är min kärlek till nyfikenheten. Det här att prata om och ta reda på mer. Och framförallt om historia och arkeologi. Sen utbildade jag mig till, jag har ju utbildat mig då till arkeolog och till journalist. Och jag har sett, kan jag säga, lite ett glapp mellan vetenskapen och berättandet. Det där lite mer lättsamma. Jag ser mig mer som en, jag ser mig som en översättare, kan man säga, en hybrid mellan journalist och arkeolog. Och det här med podd är ju perfekt då för mig. Att blanda de här två yrkena ihop med att få prata och få vara nyfiken och också kunna liksom prata i de långa, prata länge och mycket. Och just också det här att nå ut och nå fram. Dessutom så sitter jag i ett län som är helt perfekt, tycker jag. Blekinges kulturlandskap är unikt på många sätt. Och när, vad jag menar med det är att arkeologin i Blekinge är egentligen ganska ny. Naturligtvis har den funnits i tusentals år, men det är nästan de senaste 10 åren som Blekinge verkligen har blivit hett. Som det har undersökts mer och Blekinge har lyfts upp. Och vad kan inte bli bättre än att hamna precis i detta läget just nu? Jag vet inte, det är inte säkert att alla vet. Det här ordet podd kan ju missbrukas lite, tycker jag. Man vet inte alla de poddar. Och det finns ju massa olika slags poddar. Men en podd är, för den som inte vet, det är en metod att publicera en ljudfil på internet. Så istället för att vrida på radion så vrider man på sin dator och går in och hittar olika radioprogram, om man säger så. Men hur tänker man då när man startar det här, något helt oprövat? Det är ju, jag har haft några olika kriterier. Nummer ett var att få göra det på mitt sätt. Och det är att köra på. Som före detta live-reporter så har man ju, jag har gjort närmare 1600 live-intervjuer. Och man vet aldrig liksom vad som dyker upp. Så att jag har blivit bra på att vara spontan. Att liksom lämna det lite formella och få folk att få tillit och slappna av in vid mig. Så att göra det på mitt eget sätt och bara köra på. Naturmorgon i P1 lite. Det där att lyssnaren ska få hänga med ut. Det ska vara live och lite avskalat. Och att de får höra och se kulturlandskapet genom oss då, som har just det avsnittet. Nummer två var att absolut inte tumma på kvaliteten. Det finns ju en uppsjö av poddar. Men för mig är det väldigt, väldigt viktigt att de som är med i podden. Jag är ju då visst arkeolog och journalist, men det var länge sedan jag jobbade med det. Jag kan inte det senaste. Så för mig, det måste vara en erkänd expert som är med. Någon som har en slags kvalitetsstämpel, kan man säga. Utbildning, mycket fast kunskap. Och då blir det också lättare för mig att få de där riktigt läckra svaren och kunna dra ut berättelser med folk som verkligen kan sin sak. Och då kommer man oväntat in på punkt 3, samarbete. Lokalt samarbete har varit jätteviktigt för mig. Jag kan inte göra det här själv, utan jag måste ju känna att de som lyssnar på min podd tror på vad de hör. Att förutom att det är lättsamt och så ska naturligtvis finnas en tyngd då i den här experten som är med. Så när jag tänkte att nu jäklar kör jag, då tog jag kontakt med min gamla känning på Blekinge museum, Mikael Henriksson. Berättade lite. Hej, kan du inte bara hänga med, tyckte jag. Lätt och enkelt. Han gillade idén.
Han tyckte dock att han kanske inte skulle vara huvudperson och vara med i varje avsnitt. Men vi började en diskussion där lite och då bollade han över mig till Charlotte Nordheim som är enhetschef på publika enheten på museet. Och då visade det sig att jag har sån tur att när jag kom med den här idén så skulle museet precis samtidigt göra en folder. Vi vet ju att det har varit ett virus. En folder över Blekinge, en karta med olika besöksmål som man skulle kunna åka ut till och besöka. Och där fick jag plats. Jag fick först för att tanken skulle bli 13 punkter, eller 10 punkter, men det blev då 13. Jag skulle finansiera mitt eget och museet sitt eget. Men så slog vi ihop projekten och mycket bättre start på podd kan man ju inte få. Så det blev då 13 avsnitt. Och sen en sak till också som jag också har bestämt mig för. Efter att ha harvat i det här mediaträsket länge, man har aldrig fått några fasta anställningar och så. Jag ska ta betalt. Jag ska bära min kompetens med lite stolthet. Så jag har bestämt att jag gör inga avsnitt utan att få någon slags ersättning. Det är ingen hobby. Det är en kärlek, men det är ingen hobby. Så att det har jag också bestämt. Så då kommer jag till nästa problem. Nu ska jag börja hitta pengar. Vem vill betala mig för att ut och prata arkeologi? Och jag kan säga att det är inte lätt. Jag vill, för det första, jag vill inte ha någon reklam i. För jag tycker att människor som ska lyssna på en podd, de ska slippa det. Och jag vill inte ta betalt av lyssnaren. Därför att kulturlandskapet är faktiskt vår gemensamma plats. Det vi äger den ihop. Den måste vara gratis. Utan ska man förmedla och ge någon kunskap så får ju staten eller någon som vill få betala. Men inte den som lyssnar. Jag började leta efter olika stipendier och sådär, titta vad som fanns. Och då visade det sig att om man är en egen företagare så finns det nästan inga pengar att få, utan antingen måste man vara en förening, en organisation eller ett universitet. Och jag vet inte vad det beror på, om det är för att man inte ska tjäna pengar på kulturlandskapet, men jag vill ju få in lite pengar för att jag förmedlar kulturlandskapet. Men hur som helst, jag står där med min kompetens och min vilja och vill sprida den kulturlandskapet som ett gospel över världen, men hittar inga pengar. Men då gick jag ut på Länsstyrelsens hemsida och tänkte, jag undrar, museet och de får ju pengar, någonstans måste det finnas pengar. Och då fanns det någonting som heter bidrag till förvaltning av värdefulla kulturmiljöer. Och ni vet, det är sådana här pengar man kan få till en skylt eller man ska ha någon övergång någonstans för att tillgängliggöra kulturlämningar eller kulturmiljöer. Och så fanns det en liten punkt längst ner där det står projekt som gör att kulturmiljöer blir mer tillgängliga och användbara för alla. Okej, alla. Och det gäller inte skyltarna på plats och det gäller inte att gå över stenmurar, tänkte jag, för det kan inte alla. Däremot så kan de flesta lyssna eller höra. Så då, sagt och gjort, jag ringde till en handläggare på Länsstyrelsen och så berättade jag det här. Och han funderade, ja, de började kolla runt lite sådär, ha teamsmöten och pratade med andra länsstyrelser. Kan man verkligen ge bidrag till en podcast? Och till slut då, chefen där sa att japp, det kan vi, för vi vill hänga med. Poddar är det nya och då kör vi på det. Som sagt och gjort, jag fick pengar så mycket som jag ville av Länsstyrelsen och kunde då köra igång mitt samarbete med Blekinge museum och deras fina folder. Det jag vill understryka verkligen när jag står här nu, det är också att säga att jag, Blekinge länsmuseum och Länsstyrelsen i Blekinge har varit extremt positiva och öppna och stöttat min satsning rakt över. Och jag är lite överväldigad faktiskt. Detta hade aldrig gått att driva en sån här podd med mina kriterier då, utan dem. Så jag är så tacksam, verkligen. Sen har vi då själva avsnittet. Hur tänker man där? Det finns ju 1000 sätt då att göra en podd. Och viktigt för mig har varit att
ta lyssnaren till den verkliga platsen. Alltså jag vill inte att vi ska sitta i en tyst studio och titta på några bilder eller kanske något artefakt, alltså några saker de har hittat eller så, utan vi måste ut och uppleva platsen. För det är genom min upplevelse på platsen som jag kan förmedla genom ljudet hur det faktiskt är. Jag vill nu blev jag lite distraherad. Hej! Det ska jag säga. Jo, genom mig så ska då den som lyssnar på podden känna och höra. Det ska, man ska höra fåglarna och vinden och gräset. Eller som nu när jag varit ute i V22, bilar som kör hela tiden. Det är väldigt viktigt att man gör en riktig känsla av det. Jag klipper också minimalt. Alltså jag är ingen radio, utan jag är en förmedlare. Och då tycker jag att den som lyssnar ska liksom få hela paketet. De ska få höra alltihop när man pratar med arkeologen eller så. Man kan till exempel säga, jag har ett exempel, senaste avsnittet som jag släppte i förra veckan. Då var E22-grävningarna var slut och jag ville göra en sån här samlat program där vi sammanfattade vad som hade hänt under alla veckorna. Det blev ett 45 minuter långt program och dagen efter så var jag bjuden då på, de hade en presskonferens och då kom radion dit till exempel då. Och han hörde ju lika mycket som jag bandade och som jag fick med i podden, fast han var ju tvungen att plocka ut 3 minuter. Och det är det jag menar. Det är jättebra media, jag ska vara där och täcka saker. Men den som är intresserad fick hela paketet genom den här podcasten. Och det är det jag vill. Jag vill att hela berättelsen ska berättas. Och inte bara utvalda delar som jag har bestämt då. För vem är arkeologi i Blekinge? Ja, förutom för mig själv så tycker jag att det är alla. Vi vet alla människor, jag sa ju det i början, alla älskar arkeologi och historia. Och speciellt när den är lokal. Men främst är det för Blekingebor, de som bor och lever mitt i det här kulturlandskapet. De passerar platser med bilar eller ger sig ut på helgen och ska ta någon promenad eller så. Jag fick en respons ganska tidigt. Vi har ett avsnitt från Pestbacken i Olofström. Och då kom det på ett privat meddelande en kvinna som sa, hon tackade av hela sitt hjärta för hon hade haft den bästa promenaden med hunden på länge. Och då hade hon just passerat den här Pestbacken och stannat där och stått och lyssnat på mig och bland annat då Mikael Henriksson. Och framförallt det som jag har känt mest, för det kom ju lite ur det här corona, alla de här 70-plussarna som inte fick gå ut och så. Nu gäller det kanske egentligen inte dem jag tänkte på, utan alla andra. Alla de som inte kan ta sig ut. Det sitter hur mycket folk som helst inne som kanske har haft jättekreativa härliga liv, men plötsligt går det inte. Och att de då kan sätta på sig ett par hörlurar och glida in och lyssna på det här och vara på plats och höra berättelserna och nya forskningsrön och liksom ändå få vara med. Det är mycket, mycket för dem. Alltså det finns ju jag och massvis med mig som är utdragna med galonbyxor sedan de är 3 år. Vi har ju andra förutsättningar, men det finns väldigt mycket människor som inte kan eller inte vet vad lokal eller vad kulturlandskapet finns eller vad det ens är. De hade jag ju velat nå. Så jag har en tanke på just såna här äldreboende faktiskt. Jag började fundera på det här om dagen, om man på något vis skulle kunna gå in och få att äldre människor som inte kan tekniken, att de kan få hjälp. För jag lovar, det finns många människor som hade tyckt att det var trevligt. Ja, men hur gör man ett avsnitt? Eller hur gör jag ett avsnitt? Det är ju ganska mycket jobb. Det låter kanske enkelt. Man åker ut och så flamsar runt lite och skrattar och pratar och berättar och så. Men allting börjar med att man plockar ut intressanta platser. Besöksvänliga eller något som bär på en historia eller kanske aktuellt någon arkeologisk utgrävning eller så.
Här har ju då museet varit extremt hjälpsamma. De vet ju också vad som är på gång, så vi har liksom kunnat planera det ihop så att det blir bra. Man ska hitta den som ska, eller prata med den som ska hänga med, experten då. Jag läser på lite, punktar ner, så man ändå har någon slags linje. Jag vill ju veta liksom bakgrunden för att kunna plocka ut och på vägen i programmet ställa de där frågorna som man kanske inte tänker på annars som man skulle gjort en vanlig intervju. E22 dock har varit, jag har 7 avsnitt därifrån, de har varit helt flying, på med mikrofoner och sen bara ut och snacka. Ja, man åker ju dit och så gör man det här. Bandar alltihop och sen åker man hem, matar in ljudet, lyssnar igenom allt 1-2 timmar, grovklipper och så finklipper man och sen så lägger man då ut podden. Jag har ungefär räknat med att en riktigt genomarbetat avsnitt tar ungefär 3 dagar om det ska bli riktigt bra. Även om det då är enklast möjliga sätt att göra det här på. Förväntningar. Ja, när jag startade här, jag fick frågan faktiskt från Länsstyrelsen så vad har du några mål eller så? Och det är ju jättesvårt att veta. Det finns ju en uppsjö, det är ju ett stort enda brus av poddar och det här är ju en lokal podd med ett väldigt smalt ämne. Och man får jobba jättemycket för att sprida den hittills då. Men idag har jag varit igång exakt 4 månader sedan vi la upp själva poddhotellet som man måste ha. Och så började vi kolla så att det testade mot Spotify och sådär. Men 28 juni så lanserades den samtidigt som de invigde i Sölvesborg, utställningen där. Och jag har gjort 22 avsnitt tror jag det är gjort. Och nu har jag kommit till det läget att när jag lägger ut ett nytt avsnitt så får jag, den dagen får jag 100 lyssningar ungefär. Och sen så går det sakta neråt under veckan och sen släpper man ett nytt så. Och vi har lyssnare från 13 länder faktiskt. Förutom Sverige så är de heta på gröten i Norge och Österrike. Där är det rätt många. Och USA kommer sen och sen så går det neråt. Och jag vet inte riktigt hur man ska ställa det här. Hur man ställer detta mot förmedling av en annan slags förmedling skulle jag säga av kulturlandskapet. Men jag träffade Charlotte Nordheim som är på museet häromdagen och så berättar nu att nu börjar vi närma oss champagnedrickning. Alltså 5000 lyssningar. Då ska det bli champagne. Och då pratade vi om hur många lyssningar vi har per dag. Och då så sa hon att ibland när de gör saker på museet då lägger ni rätt mycket tid faktiskt. Så kommer det kanske 30 personer och så är man nöjd med det. Så då sa hon så att egentligen det måste vara ganska bra det här. Och ur ett lokalt perspektiv så ja, jag tror att podden så sett är en succé. Folk verkar gilla den. Det är mycket jobb och sådär, men ja, det är kul. Och avslutningsvis kan jag bara säga att det blir champagne ikväll. I natt så passerade den lilla podden 5000 nedladdningar. Så ikväll ska vi skåla. Ja, superbra. Tack så jättemycket, Lena. Tack. Ja, jag har lite följdfrågor, ja, du, som vanligt. Fråga. jag funderar på liksom de du vill nå ut till med podden. Mm. Vilka är det? Vilka är drömpubliken som har... Alla. Nej, men alltså, som jag sa innan, från början faktiskt, jag känner de som inte kan, de som inte vet att det finns. Vi har... Nya svenskar. Vi har mycket gamla människor som inte, de kommer ingenstans. Mm. Man kan inte komma ut själv. Men just det där, och det är därför det är så viktigt att man är på plats. Man hör fåglar och man snubblar fram och man dricker kaffe, har vi gjort någon gång. Och så där. Att man liksom får följa med ut. Ja. Det är den sociala biten är en stor del av podden. Och sen är det ju då naturligtvis kulturlandskapet. Ja.
Ser du någonting, hur många som lyssnar som är i Blekinge? Har du någon sån statistik eller finns det publik från andra landskap också? Nej, alltså jag, den svenska, jag kanske, jag är alltid inne på i mobilen och kollar, men om jag går ut på nätet, kanske jag kan se. Men Sverige är ju klart mest. Ja. Och sen så har vi norrbergarna och Österrike och de brukar zigzacka lite. Ja. Har du fått några reaktioner från lyssnare? Vad har du hört från de som lyssnar? Jag har fått jättemycket. Ja. Jag har fått, det var en man från Ronneby som skickade till mig först ett stort hjärta och så stod det att han tackade mig för att han har aldrig upplevt sin omvärld, landskapet runt honom som han gör nu. Jag hade öppnat upp ögonen för honom. Och han var en sån som lever som inte mår riktigt bra psykiskt och så. Så att han hade känt att han liksom kunde lyssna på detta och sen se något annat än den där bubblan han är i. Så det tyckte jag var fint. Verkligen. Men podden har ju verkligen den kvaliteten, som du säger, och nå ut till många. Ja, men den är ju ändå lite lättsam. Mm. Jag vill inte att den ska vara så formell. Det är jättetrevligt med de här tysta poddarna när folk pratar. Mm. Men det här ger ju ändå, det ger lite mer. Och det här var så kul när, om folk åker ut, som vissa har gjort då, och lyssnar på podden på plats samtidigt och sådär. Vad tycker du är poddens fördelar när det gäller att förmedla kulturarv? Vad jämförs med andra format? Vad är liksom det bästa med podd? Alltså, den som vill, de här nattlyssnarna, alltså, det spelar ingen roll om man sitter i bilen, om det är mitt i natten, om man sitter i USA eller så. Nej. Man kan lyssna när man själv kan och vill. Så det tycker jag ju, och så är det för alla poddar förstås, naturligtvis. Men det är väl det, just att man kan nå alla. Det är inga öppettider och det är inga coronarestriktioner och sådär, utan det men den är för alla som vill. Sen går det att utveckla. Jag kommer ju inte riktigt till det här. Jag har ju tänkt utveckla. Ja, men berätta. Nej, men jag börjar fundera lite på, det är ju detta att det som är så bra med jul är att man slipper ju titta på något. Man kan städa eller ligga ner. Så. Men att man kanske också kunde börja filma lite samtidigt. Många är sådär, men du vet, de skickar och vill att man ska berätta eller mer bilder, kan få ut mer bilder och så. Mm. Så att kunna kanske filma lite samtidigt, lite mer än vad, nu har jag ju lagt ut lite, jag har ju det Instagram och Facebook sådär, som jag försöker sköta. Men att man kanske kunde göra något lite mer på riktigt. Mm. Man skulle också kunna utveckla det liksom lite mer, alltså studieprogram, alltså prata om saker, ha inslag som kommer utifrån och kanske kunna bygga lite större saker kring om det är stora händelser, alltså, eller så. Mm. Det går att, ja, för det är häftigt. Vad är det svåraste för dig då som poddskapare? Vad är liksom det mest utmanande med att skapa den här podden? Pengar. Ja. Nej, men den där ständiga ångesten. Mm. Nu vet jag liksom hur mycket jag har nu. Och så är några månader bort. Och då, jag har ingen inkomst. Liksom. Mm. Och sen tar det är ju det att det tar så pass mycket tid. Så att det är inte så att jag kan göra det och så kan jag hitta något vick någonstans. Nej, men då, det kommer inte funka. Nej. Utan, men nu har jag gett den här chans och jag kör på. Och är det någon som bara tycker, sprid pengar över podden, så är det välkommen. Nej, men jag vill inte bli rik på det här. Men att kunna få mat på bordet är ju trevligt faktiskt. Självklart. Mm. Och om nu flera lyssnare där hemma blir inspirerade av det här och vill starta poddar, vad är dina bästa tips för att komma igång med en podd? Kör! Alltså jag tog ju reda på allting själv. Så jag vet inte hur många dagar jag sa att nu får man igång ett poddhotell. Alltså innan jag bara fattar hela grejen. Mm. Så att skicka ett mejl till mig. Nej, men ta hjälp kan man göra, bara så att man vet. Men annars är det ju jättelätt. Mm. Och just det roliga att alla kan. Det är inte, liksom inte stopp. Nu har jag ju lite tur då med att jag har både arkeologin och journalistiken. Mm. Eller det är ju därför jag startade den, liksom, för att jag har det. Men det är bara att köra på det man vill. Man ska ha passion för det man gör. Mm. För att annars så blir det inte kul. Nej. Och du då som arkeolog, journalist, åkt runt mycket nu i länet. Vilken är din favoritplats här i kulturlandskapet? Har du inte funderat på det? Ja, jag har köpt ett litet hus. Jag äger ett litet hus i Storahammar. Ja.
Och i sommar så stod jag där och det var 28 grader varmt. Det finns en härlig häll och jag har inget vatten inne, så jag stod och diskade i trädgårdslagen i bikini, jättevarmt. Och så tittade jag på den där fina hällen, jag har suttit på den lite och så tänkte jag, fasen. Så sprutade jag vatten på den, jag ville bara se hur vattnet rörde sig. Då, bara, då kom det fram några spiraler och så visade det sig att jag har egna figurristningar i min trädgård. Så det tror jag är min favoritplats. Jag kommer alltså, när huset nu är färdigbyggt, så kommer jag kunna sitta i mitt kök varje morgon, varje kväll och titta på hällristningarna. Superhäftigt. Ja, det är det. Men stort tack igen för att du kom hit. Ja. Och... ja, vi har en liten gåva till dig. Stort tack för att du kom och berättade om din podd. Signerad Alexander Kron. Jag ska säga, jag har lyssnat inte riktigt på alla avsnitt, men nästan alla, och det är fantastiskt bra, måste jag säga också. Så, tack snälla. Varsågod, stort tack för att du kom. Ja, du är snart med i den själv. Tack. Ja, och därmed säger vi tack till alla föreläsare som har varit med här idag. Och nu är det dags för prisutdelning, eller hur, Kristoffer? Yes, Kulturarv i Blekinge har ju delat varje år ut ett kulturarvspris. Och det gör vi oftast under då Kulturarvsforum, och så även i år. Och nu kommer jag läsa lite innantill här från mitt papper, för jag kommer nämligen läsa den motivering som har skrivits till årets pristagare. Vi är mycket glada att få tillkänna er Astrid Selling som mottagare av Kulturarvspriset 2021. Och motiveringen är följande. Astrid Selling är riksspelmannen, kompositören och artisten vars musik och röst är en viktig del av det levande kulturarvet. Astrid återupptäcker, använder och bevarar den blekingska folkmusiken och skapar genom sina egna kompositioner nya avtryck för framtiden. Astrid arbetar innovativt med att hitta nya former för att förmedla och entusiasmera och har en fin förmåga att skapa engagemang kring det immateriella kulturarvet. Så med den motiveringen så välkomnar vi upp här på scenen årets pristagare Astrid Selling. Välkommen! Tack, tack! Jag tror jag ska stå här så syns jag. Och vi ska också snart få höra dig musicera och spela och sjunga. Men vi har några frågor innan dess. Som då tar vi dem. Ska vi ta dem? Vi gör det. Men innan dess måste vi självfallet lämna över det här. Det skulle komma till samband med applåden såklart. Ja. Du tar en till applåd. Du tar en till. Varsågod Astrid. Stort grattis. Nice. Och blommor. Blomster också. Astrid, ditt intresse för folkmusik. Jag kan väl berätta lite hur det växer och hur det uppstår. Var kommer det ifrån? Det kommer ifrån, alltså som alla andra så har jag ju gått på musikskola. Spelade blockflöjt i 3 år faktiskt. Jag har ju spelat med många andra och fiol. Men när jag var 15 så fick jag någon sån här liten lapp av fiolläraren att det finns ett folkmusikläger i Bräkne-Hoby. Det kan du väl gå på, typ som inspiration. Och då gjorde jag det. Och då var första gången som jag upplevde att spela musik var kul. Det tyckte jag inte det var innan. Så man stod där med sina skalor. Men då var det roligt. Och vi dansade, sjöng, vi hantverkade, vi lekte, vi badade, vi sov ingenting. Så att det, och då, där började det sen med läger. Och sen så småningom blev jag själv ledare för sådana här läger. Så där, det var starten kan man säga. Ja. Vi har pratat förmedling, vi har pratat arkeologi, olika sätt att berätta om kulturarvet. Och vi har förstått så gräver du också i arkivet, i källmaterial. Ja, jag är ju arkeolog från början, så att jag är ju, gillar ju att gräva. Det är ett sätt att använda arkivmaterial också som är så himla precis. Intressant. Precis, jag började ganska tidigt med det, ganska snabbt. Och det var ju med jättebra förebilder i Blekinge Spelmansförbund som också hade just börjat ett stort arbete på 70-80-talet genom att gå igenom arkiven och leta efter Blekinge-material. Så att jag har gått igenom alla arkiv i hela Sverige där det ligger material som är kopplat till Blekinge, som vi vet om, ska vi säga. För det lagras ju på lite olika vis. Men det så, och jag har gjort det helt ostrukturerat ibland, för att det är bara kul, och ibland lite mer strukturerat. Så, så mitt eget arkiv är ju inte så välordnat som ett professionellt arkiv, kan jag säga. Ja. Men spännande sätt också att använda arkivmaterial såklart, och hitta de här guldkornen, tänker jag. Temat för dagen har ju varit förmedling på olika sätt. Från
digitalisering men också till att utöva musik. Ordet förmedling, vad skulle du säga att det är? Vad innebär det för dig? Det är ett ganska klergialt ord. Jag skulle säga, i den branschen jag håller på med, så skulle jag kalla det för tradering. Ja. Och det är ju liksom för att, jag menar, det är så självklart när man håller på med folkmusik att finns det inga äldre och inga yngre vid sidan om mig så är det helt meningslöst. Mm. För det är inte låten eller noterna, det är ju bara så tunt skelett. Det är ju huret. Hur spelar man? Hur dansar man? Hur leker man? Vad gör man? Det är det, och det kommer ju bara från människa till människa. Det kommer ju aldrig genom en not, kan man säga. Så att därför så, och ska man jämföra det med något som, någon som inte håller på med musik, så kan man ju säga när man bakar med mormor. Då står inte hon och säger, nu ska vi, utan hon bara, men ge mig lite ägg, jag tycker vi tar lite mer socker, va? Och så lagrar man på den här kunskapen och sen så gör man likadant för nästa generation. Liksom. Mm. Och jag vet också att det ordet storytelling är också ett ord som är viktigt för dig. Verkligen. Jobba med det och berättande. Ja. Det är det som är liksom essensen i vissången, då, det är att man berättar historier. Och vi i Sverige, vi är ganska så vi är ganska så artefakttänkande. Det är liksom en låt och det är en dans och det är ett kärl och det är en blomma. Men när man håller på in i den här traderingen så är det egentligen snarare att spela, att sjunga, att leka, vad man nu gör för någonting. Då. Och då är det ju liksom själva storyn. Liksom, vad är det jag sjunger om? Varför? Och hur gör jag det så att du liksom blir alldeles tagen av mina ord jag säger? Och så här. Så att jag håller på nu i höst med ett projekt som kommer vara ett helt år som heter Kuldrum. Och jag har fått pengar tillsammans med en estnisk folksångerska och en lettisk folksångerska. Som vi har bildat ett projekt. Så att i november har vi vår första, så att säga, fysiska berättarfestival här i Blekinge. 10-14 november. Nu kan man hålla ögonen på. Ja, jag skulle precis fråga det. Och det kan man då få ta del av. Ja, så vi kommer ju själva då göra en massa saker. Och jag tänker att jag ska ta med dem då till de här platserna som bland annat Lena pratat om. Och kunna visa historier då som vi har omkring oss. Åka på safari runt i Blekinge. Men vi kommer också ha workshops i hur man sjunger gamla sånger från Lettland och Estland. Och också, vi kommer spela teater, vi kommer ha ett som vi kallar för kulturarvscafé på fredagskvällen. Så det kommer hända mycket där man kan delta. Och är det någon som har en häftigt ställe med en plats vi kan besöka, så kan man få ett specialbesök av oss. Så att man kan delta på många sätt. Det finns säkert många häftiga ställen som skulle, där skulle det vara coolt att ha. Ja, också. Du har lovat att du ska spela lite för oss också. Ja, det ska jag göra. Jag ska få lite. Nu pratar jag på här bara för att jag måste nämligen stämma det här instrumentet. Därför att det är så varmt bland lamporna. Och trä, vet ni, det dör inte även när man hugger ner det, utan det fortsätter att leva. Nu ska jag bara göra lite så. Och då kan jag berätta för er under tiden vad det är för ett instrument jag ska spela på. Detta är en kannel, heter den på estniska. Kåkles på lettiska, kankles på litauiska. Och på de ryska språken heter den gusli. Och i Finland heter den, ska vi se om min lilla publik vet. Ni ska ropa kantele. Det gjorde ni inte. Och det är en slags, vad skulle kunna kalla det för en bordsharpa eller lådharpa eller någonting. Och som gillar, och det är så att jag... är väldigt ortodox, därför har jag träskruvar på baksidan. Många använder metallskruvar och då har man det lite enklare för sig när man stämmer och det håller lite bättre. Där var en liten lågt C. Yes, där har vi något som fungerar, det tycker jag väl. Känns bra. Så, och det här fungerar så, det här instrumentet. Det finns ju alltså i Östnorden, så att säga. Vi har inte något riktigt likadant i Västnorden. Och det fungerar så att jag håller för de strängarna jag inte vill ska låta. Så det är liksom inte som en gitarr där man trycker ner det som ska bli, utan precis tvärtom. Så spela med ett negativ, det kan väl fotograf arkivator gilla. Liksom. Så att det är, det är ett lite speciellt instrument. Jag ska ta och spela och sjunga två vaggvisor. Vaggvisor, ni kommer känna igen melodierna, ska jag säga, för det är två stycken som jag satt ihop. Och det är ju så, de här vaggvisorna, de har ju vandrat då, traderats. Mormor, morfar, farmor, farfar, vem är det som har sjungit för er? Ni känner igen det. Evert Taube, Byssan Lull, Lille Charles har vi, Bellman. Så det är liksom en jättebred sångtradition.
melodin känner man lite igen. Texter kan vara hur många som helst. Och det som är gemensamt för de här två då, visorna, det är att jag själv har tecknat upp dem. Och det betyder inte att jag är de enda som har hört dem, eftersom de är så spridda. Men jag har fått dem sjungna för mig på lite där, liksom, med de här orden. Och sen så lägger jag ju till min sång lite också i hur det ska sjungas. Den första är efter Rune Andersson, som var född i Bräkne-Hoby-trakten och levde sitt mesta liv i Ronneby. Och det är en lite magisk sak. Det är något svart, någon svart magi i den på något vis. Vet inte riktigt. Man får tolka det som man vill. Den andra sjöng Ingrid Björkman Ylenius för mig. Hon var, tror jag, var född i Ronneby, men bodde i Karlskrona här för mig. Och det är en sån här utskällningsvaggvisa. Därför att när man har ett barn där som knappt har lärt sig svenska, så kan man sjunga vad som helst för det barnet. Bara man sjunger lite mjukt och fint, så kommer de att somna till slut. Så många av de här vaggvisorna, de innehåller hemskheter. Fast det vet ju inte barnet om. Det var en gång jag skulle gå. Det var en gång jag skulle gå. Det var en gång jag skulle gå till den svarte mossen. Det var en gång jag skulle gå till den svarte mossen. Då träffade jag en karl, och han tog från mig påsen. Då tog jag upp en sten och lade till hans ben. Då fick jag min påse igen. Så röken steg högt upp i taket. Sätter du inte ihop en igen, så ska du få skäll för romaket. Dura, dura, dockan min. Dura, dura, dockan min. Så ska du få skäll för romaket. Dura, dura, dockan. Dura, dura, dockan din, så ska du få själv för maket. Stort tack, Astrid. Underbart vackert. Vilken fantastisk avslutning på en jättefin eftermiddag. Tack så mycket. Och stort grattis igen till Kulturarvspriset. Tack, tack, tack. Och ett stort tack till alla föredragshållare. Och ett stort tack till alla er som har lyssnat där hemma, eller vad ni nu har suttit framför en skärm någonstans och lyssnat på vårt kulturarvsforum. Hoppas att ni har fått lite inspiration och lite tankar kring det här med förmedling på olika sätt. Och skulle ni vilja se det här igen, såklart, eller känner någon som missade den här livesändningen och vill se det i efterhand, så kommer det inom kort att laddas upp en textad version av den här inspelningen på Kulturarv i Blekinges YouTube-kanal.
Så där får ni jättegärna gå in och kolla om det här. Och med de orden så tackar vi för oss. Vi ses igen 2022. Ja. Stort tack för idag. Tack för idag. Hej då.